Fint väder idag. Ja, plus att vi ska på äventyr. Vår sista dag. Ska du åka? Varsågod. Vi har ändrat ungefär allt man kan ändra i en reseplan. Vi har egentligen tänkt bosätta oss här på Sicilien ett tag. Vi kollar upp vädret. Det ska vara typ 14 grader på dagen i november, december. Vilket vi tycker är lite kallt. Så vi kommer typ byta kontinent. Vi kommer ta 3 olika färger och totalt 61 timmar på färja. Och jag har färgeskräck så vi får se hur det går. Vi kommer ju inte nå dit vi ska i denna videon, men det kommer bli ett stort äventyr och det var länge sedan vi äventyrade så här. Ja, det tycker jag. Så jag är jättetaggad. Sista dagen på Sicilien, vi har massa att fixa så vi börjar med det. Ja. Ja, lilla pärlan vet du. För övrigt salt som är på hela vår framruta för att när vi kom och vi har stått här ett tag. Alltså det har varit så stora vågor, det har varit storm och det har liksom skött ner hela bilen vilket inte är så bra för den kommer rosta så vi måste åka och tvätta den någon gång också men det hinner vi inte idag. Men det här är helt sjukt. Ska Rebecka gå fram och fråga med översättningsapp om det är covid-test här? Jag kommer sakna Italien och människorna så mycket. Jag hade 5 personer i kö. Jag såg det. De har ringt runt i olika apotek nu. Va? Ja, jag har adresser. Wow. Åh, folk är så trevliga här. Jag kommer sakna dem så Du kanske mycket. ska stanna? Ja, bara för folket. Jag hade kunnat göra det bara för folket. Okej, nu är vi framme vid farmaciat där Rebecka fick tips om. Och jag är så taggad. Hoppas allt går väl. Vi är alltid ute så sen tid. Vi skulle upp klockan 8 tror jag det var. Så bara 1 timme till. Vi kör en halvtimme till. Så det blir alltid så stressat när vi ska göra saker. Första steget att fixa idag är att vi behöver ha varsitt positivt rapid test tänkte jag säga, negativt för att få åka med färjan. Och vi har lite dokument att fixa och sådär tror jag. Vi ska gå igenom allt så att vi verkligen får åka med imorgon. Och i morse när jag vaknade, jag är helt pirrig. Jag kan inte sluta le idag och det är som att jag studsar på mål. Jag är så taggad på äventyr igen. Det känns som att vi har chillat och snorklat och sett fina ställen. Men nu så ska vi liksom utmana oss lite. Jag ska åka färja i 61 timmar. Undrar om jag kommer alltså komma över min skräck nu. Och det sjukaste var igår. Babe har laddat ner en massa så här fiskekartor över havet. Havskort heter det väl. Och vi kommer åka på ett djup över 4000 meter. Förstår ni hur mycket liv vi kommer åka över? Och vad är den som bor så djupt i havet? Oh. Och hur går det ens att ha hund på färja så länge? Tydligen så finns det så här rastplatser. Så vi har köpt en väska till honom. På vissa sidor står det att han måste ha en munkavel på sig på färjan. Så vi har köpt det så vi får träna lite ifall de säger till oss. Jag tvivlar dock på det för att det står typ att egentligen hundarna ska ha det överallt här i kollektivtrafiken. Men jag har inte sett en annan hund med munkavel så fingers crossed att han slipper det. Men vi ska i alla fall träna lite med det idag så det går, stackarn. Jag har nog inte haft den här känslan sedan vi åkte från Sverige tror jag. Det här pirret typ. Oh baby, I love your madness. It's so Bara på mitt körkort. Också. Ja, han typ blippar den här grejen typ. You shine like gold, so selfless to all, and wild like an animal. Gött eller? Summertime, saying the riding away, but I just love to play and you're fun in your games. Always hungry for more. That's just how Den här videon är i betalt reklamsamarbete med en av våra mest använda appar just nu, nämligen Nextory.
Och för er som inte vet vad det är så är det en tjänst där du både kan läsa och lyssna på böcker. Och vi alla har stunder i vardagen varje dag med dödtid där man har lite tråkigt. Du kanske pendlar till jobbet, du kanske ska städa hela din lägenhet eller hus eller gå lång promenad med din hund. Varför inte ta den tiden och passa på att lära sig? För exempel om aktier. Det finns en bok som heter Så här blir du miljonär från hängmattan. Du kanske vill lära dig hur din hund tänker. Eller bara människor runt om oss. Omringad av idioter är extremt bra. Den har ändrat mitt tankesätt när jag träffar nya människor. Eller Tänka snabbt och långsamt är en annan bok om psykologi. Och vi kan lära oss massa om våra medmänniskor. Men den boken jag vill tipsa er om idag är en av de mest spännande böckerna jag har lyssnat på, och det är Kastanjemannen. Ni kanske känner igen den för den har precis kommit ut som serie på Netflix, och böckerna är alltid bättre. Jag förstår inte varför det är så, men den är otroligt spännande. Ni vet, man bara vill lyssna 5 minuter till, 5 minuter till, 5 minuter till. Och man känner sig, som jag säger, man känner sig mindre ensam när man lyssnar på någonting. Jag är ju superintresserad av just astrologi, alltså stjärntecken, vart månen stod när du föddes. Man har ju fler än ett stjärntecken, det finns så mycket att lära sig om det. Och inne på Next Story, det nästa vi ska lyssna på, är Self-Care for Aries eller Self-Care from Capricorn. Och då är det 2 timmars lyssning om just ditt stjärntecken, på hur du kan må bättre och massa tips och tricks. Jag tycker att sånt är så extremt spännande, och generellt om astrologi, det finns massa att lära sig. Så det är nog det nästa vi kommer dyka ner i. Bara en sån grej med stjärntecken. Jag är vädur, eldig, baby stenbock, och vart man än läser så ska inte de 2 stjärntecknen vara kapabla, så de ska inte funka så bra ihop. Men jag är stenbock i mitt 3:e stjärntecken och han är vädur i sitt 2:a. Och jag tror det är därför vi funkar så extremt bra, för att vi så här kompletterar. Det finns jättemycket att lära sig om astrologi. Jag har fått mycket DMs om just mina kristaller och energier, sådana grejer. Allt finns att läsa. Är det så att det här låter frestande och det är någonting du vill testa, så kan du använda min kod RIBECKA, att det finns med i beskrivningen här. Och då får ni hela 45 dagar helt gratis lyssnande. Och det är ingen bindningstid, så du kan när som helst avsluta tjänsten. Du har inte förlorat någonting. Det kanske är så att du dejtar en Capricorn. Lyssna på hur en Capricorn beter sig och varför du passar med den och vad den tycker om. Så kanske man kan förstå människor ännu bättre. Jag tycker det är så sjukt intressant. Vi åkte förbi en supermysig liten stad som hade en marknad och sånt som vi vill till. Men frågan är om vädret håller. Så det småregnar nu, men det är mörkt och där borta ser det ut att ösregna. Så antingen går vi eller så stannar vi. Jag vet inte. Vi går, vi testar. Vi går. Okej, be safe. Vi kommer snart. Se på den här viewn då. Rätt så jävla mäktigt. Tänk att klättra där friklättrat. Jag tror vi står parkerade typ i ett naturreservat nu. Så, alltså kan man säga att det är en stunning view. Ja, de här bergen är helt sjuka. Så coolt. Vilken sista natt vi får. Jag tror det blir ungefär kanske 40 minuter att gå en väg. Vilket är perfekt för lillen, för att det kommer ju bli lite klurigt kanske att rasta en hund på en färja. Jag vet inte riktigt hur det går till. Så det ska bli väldigt spännande. Så det är bra att han får gå väldigt långt idag. Vad hoppas? Ja, ett örhänge fick det bli. Jag har ju tappat bort min sån lilla fjäder. Killen med örhänget liksom. Nu ska vi käka crepes. Alltså jag har varit så sugen på pannkakor så länge. Och så kommer den här doften, kände du den? Ja, det var så Alltså, det bara vattnades i munnen. Thank you. Thank you. Är det smakgrej nu?
Det bara vattnas, jag kan inte prata typ. Ja, det är så jävla gott. Jag börjar nästan gråta. Pannkakor och vin alltså. Pärlan är osäker. Eller vad säger jag? Oskadd. Det blir väldigt fort stökigt på en sån här liten yta. Alltså har man varit och handlat eller varit och tvättat direkt så blir det som ett bombnedslag och det är grejer överallt. Men på en sån här liten yta så går det jävligt fort att städa också, vilket är skönt. Så nu har vi städat upp bilen. Allting är squishy clean. Det är så skönt, det luktar gott. Klockan är alltså inte ens 7 på kvällen, men vi är så trötta för som tur var så sov vi jättelite och jättedåligt i natt, så vi är svintrötta, så vi ska gå och lägga oss. Det blev så jävla mycket mygg helt plötsligt ute, så jag fick ett sjukt... varför är inte jag i fokus? Du var världens käkben. Ja, eller hur? Det var ganska snyggt faktiskt. Och sen fick jag ett här också, så jag bara gjorde så här och så bara fick jag mygg i hela händerna. Jag tror vi ska ha lite sån här lugnande. Dosering upp till 5 kilo, en halv tablett. Varsågod! Okej, grazie. Grazie. Tutti i passaporti. Man är alltid lite orolig också över tester och sådär, om man har tagit rätt och papper och... Inte ryggen älskling. Okej, man får ju antagligen inte vara i bilen på färger, så brukar det inte vara. Och vi har ganska mycket grejer som vi behöver ta med som vi inte får glömma. Så jag ska hoppa bak och packa de grejerna, för vi gjorde aldrig det igår. Ja, alltså, jag har lärt mig. Jag har gjort det några gånger. Spännande att testa Alpros. Fin konsistens. Hej. Jag säger stopp. Rebecka sa nyss det här är det bästa med att ha sitt hem. Det är att alltid kunna äta. Nu är det bara vi och alla husbilar kvar. Fy fan, känner jag i magen nu.
Hall. Vi behöver gå till däck 5 allra först för att hämta vår nyckel till vår cabin. Så det är det vi ska göra nu. Vad är vi på för däck nu? Det är lite förvirrande det här. Vi har sprungit ut och letat hur länge som helst. 6. En ner. Okej. Det ser nästan ut som att man kommer till ett hotell här. Ja, men Det är typ verkligen en hotell. reception. Kolla här. Welcome. Gud vad sjukt. Fick du? Vad fick du för någonting? Ja. Ja. Nu ska ni få se hur vi ska bo i 11 timmar. Kolla, när jag har bärt honom. Han skiter fullständigt att han är i en väska och blir bärd på en båt. Bara han får ett ben. Jag kände hela väskan där han tycker. Wow, vilken svit. Wow. Jag tror till och med vi har toalett här faktiskt. Oj, vi har dusch baby. Har vi det? Vi kan fucking duscha Åh, här. vad skönt. Tror du det är varmdusch eller? Ingen aning. Det här är helt okej alltså. Det här är ju asnice. Väldigt positivt överraskad till rummet ändå. Jag hade inte förväntat mig alls så här mycket. Väldigt spacious. Det är ju större levnadsyta än vad vi har nu. Ja, det är det verkligen. Vi kan till och med ha vänner över om jag hade velat det. Vi har 2 extra sängar. Litet kontor. Jag vet dock inte hur ergonomiskt byggt det här skrivbordet är till den här stolen. Men det finns en plats att sitta på. Det finns massa garderobspace. Du har flytvästar. Och till och med ett fint fönster att se havet. Superimponerande rum. Rummet får 10 av 10 färjor menar jag. Ah. Så konstigt ställa ont på. 2 timmar sömn. Perfekt. Underbart. Kaffe nummer. Tänkte att vi ska visa er hur det ser ut på en sån här stor färja. Restaurang, däck, allt. Kommer du ut? Åh jävlar, det är helikopterplats där. Får vi vara här? Nej, det tror jag inte. Wow. Här, jag ser en hund. Men det är lika lyxigt fartyg som när du var liten, va? I Karibien. Nej. Det fanns väl inte direkt något pet-friendly area här. På förra färjan så hade de i alla fall lite så här konstgräs där de kunde kissa och bajsa en stolpe. Men jag är så glad att han inte är tvingad att ha en sån här muffle. Och att det är typ 0 personer här uppe just nu. Det var nog väldigt få generellt. Han kan ju som gå åker fritt. nu. Och han kan ju gå fritt. Så det är avskatt. Det är så skönt. Så det som finns på 8:e däck är en swimmingpool, en jacuzzi som antagligen är öppet över sommaren när det är lite varmare. Restaurang, det finns en liten bar. Tänk att sitta här och dricka öl och bada. Ja. Så fett! Vill du se hur en skinka försvinner? Okej, det här är första gången på fartyg, på båt, på tåg, vart vi än har varit, att det finns vegetariskt alternativ. Fanns det? Jag frågade om det var utan kött och om det var vegetariskt och jag tror det är det. Så jag Det här? köpte 2. Ja, lasagne. Vegetarisk lasagne. Den ser köttfri ut du. Det här är alltså första färjeturen av 3 som vi ska åka på. Den här tar 11 timmar. Nästa färja är från Sardinien till Barcelona. Vi ska tillbaka till Spanien. Jag tror inte ens jag har sagt vart vi ska. Jag har bara sagt att vi ska åka en jävla massa färja. Och sen så ska vi vidare ner mot... Alltså man kör typ
till Afrika, men det tillhör Europa. Det är ju då Canary Islands. Och där ska vi vara fram till jul. Alltså planen var ju egentligen att stanna på Sicilien, men vi tycker att det är för kallt där redan nu. Och det är jättebra surf på Kanarieöarna. Ja exakt, det är ju Atlanten. Så det finns man kan turtles, surfa därifrån. Så det finns delfiner, delfiner, massa stingrays man kan se när man snorklar. Det är mer tropiskt. Den sista färjan från då fastlandet Spanien till Canary Islands tar 38 timmar. Så det är väldigt bra att få träna oss och speciellt Lille nu då inför den långa resan. Han är så bra i sin lilla korg. Han är så jävla duktig, han bara ligger där och myser alltså. Men i alla fall, det är bra surf, det är bra dyk. Det blir inte kallare än 20 grader på natten, vad vi har förstått. Vi sticker till värmen, det är ju faktiskt nästan som att vi byter kontinent när man kollar på kartan. Men det tillhör ju då EU som tur är. Det är enklare med regler och sådär för oss. Så vi kommer chilla där fram till jul i planen nu då. Måste säga att den här färje-experience so far har varit 10 av 10 alltså. Så mycket bättre än vad jag någonsin trodde det skulle vara och lättare. Glöm nu inte likea, prenumerera, kommentera, så ses vi i nästa video. Tja!